God kväll och välkommen till Aktuellt. Ja, nu kan SVT visa bilder på det okända föremål som observerades i Gävle hamn den 29 juni i år. Föremålet som påminner om en ubåt observerades två gånger samma dag men försvann sen från platsen. Försvarsmakten undersöker nu rapporten. Torsdag för knappt två veckor sedan. När hamnarbetarna i Gävle utförde mätningar av hamnbotten dök plötsligt det här föremålet upp på deras ekolod. Jag kunde konstatera att det är någonting som inte ska vara där och det är så stort så att det kan inte heller inte vara där, för att då kommer inte fartygen in till kaj. Det var 12 meter långt och 3 meter högt. De återvände och tog fler bilder, men när de kom tillbaka en tredje gång med dykare blev de ännu mer förbluffade. Tredje tillfället då, när man gick ut med några timmar senare, så var föremålet borta då. Om det skulle vara en ubåt, vad tänker du kring det? Ja, det är väl i och för sig ingenting som är ovanligt i svenska farvatten, att det förekommer ubåtar här. Sen är det naturligtvis lite oroväckande, kan man tycka, att den är mitt inne i Gävle hamn i stort sett. Då. Det skulle väl inte kännas bra om det vore så. En källa inom hamnen säger dock att den är säker på vad den sett, att det var en ubåt. Uppgifterna skickades till både polisen och Försvarsmakten. Försvarsmakten bekräftar att de har tagit emot rapporten men vill inte kommentera händelsen mer i nuläget. Och med mig i studion finns nu Göran Frisk som är tidigare kommandör i marinen och har lett ubåtsjakter och varit chef för ubåtsjaktstyrkan. Välkommen hit. Tack. Vi ser ju de här bilderna som är tagna med någonting som kallas för en multibeam. Hur skiljer sig det egentligen från ett vanligt ekolod? Det är så att det går ut strålar så här, som en solfjäder. Och det gör att man får täcka av ett stort område. Och sen är det dessutom, kan man säga, att det blir tydligare bilder än med ett vanligt ekolod. Så det är en säkrare, mer tillförlitlig källa? Absolut. Skulle du säga. Och det är all sjömätning används på det sättet numera. Och det är mycket bra. Och gör man hamnsjömätning som syftar till att man ska kunna få in stora fartyg, som de har gjort här. Det här är ju inga blåbär, utan det är duktiga karlar och kvinnor. Och de gör det här sjömätningen och sen så hittar de konstiga saker, precis som de gjorde det. Och när de tror att det är en ubåt så är det ingenting som jag ska ta bort i varje fall. Att de såg en likadan observation två gånger på ungefär samma plats. Vad säger det dig om kvaliteten? Ja, det är bra. Det är en utmärkt god. Det är god kvalitet. Även om det är i hamnvatten som är lite GG. Så att det är bra. Det är inget. Vad finns det? Och sen försvann det här föremålet. Ja, det är det som är lite fundersamt. Därför att det är så här att när vi har pratat om det här efter de här upptäckterna, kan det vara så att man har varit på fel plats. Men nu är det kajer nära och jag tror att felnavigering när man kommer tillbaka, det är inte aktuellt. Är man sjömätare, då vet man på, inte centimeter när, men decimeter när vad man håller i hus. Mm. Så att föremålet är borta, det är någonting som man ska ta sig en riktig fundera på. Kan det vara så att det har, om vi börjar med icke-undervattensfarkoster, kan det vara så här att det är en container som har dråsat i sjön och som då har luft i sig och har legat med det som vi nu ser där. Om vi tittar på det bilden där du har nedanför den 937-18. Om det skulle kunna vara ett hörn på containern och som ligger en bit ovanför botten och sen där nere, där högst upp så ligger botten, då kommer det att finnas bottenspår. Nu är problemet att det här var den 29-6. Och då kan det vara som det här är utlopp för gavlån eller vad det nu kan vara för någonting, så kan det ha blivit så småningom utsuddat. Men så man gjorde alltså två observationer av föremålet och sen ungefär en timme senare så fanns det ingenting på den här platsen. Vad kan det finnas för felkällor i den här metodiken? Vad kan felkällorna skulle kunna vara att det helt enkelt är att man inte kan läsa sina mätningar ordentligt och att man fått spegelreflexer och alla möjliga konstigheter i prylarna. Men det vet ju sjömätarna själva om de har haft några konstigheter eller apparaterna inte har funkat, så det bedömer jag som lite mer osannolikt. Utan antingen är det ett föremål som har drivit iväg eller så är det en undervattensfarkost.
Och då finns det ju bra förklaringar för det också. Och varför skulle du säga att försvaret nu tar det här och tittar på den här rapporten och undersöker? Därför är det nämligen så att allting som sker under vattnet på svenskt vatten, det ska vi ta hand om och titta på. Så att det inte någon ogin nation vill göra oss illa. Och sen finns det en operativ bakgrund som jag vill bara säga här. Nämligen att den ryske försvarsministern Gerasimov, om jag nu säger rätt, han har i ett tal beskrivit att den amerikanska marinkåren lagrar prylar, vapen och ammunition i Tröndelag. Och som en av sina urlastningshamnar, om den här marinkårsförbandet skulle få order att åka någon annanstans än att vara i Norge och Sverige, så vill man kunna göra det genom Gävle. Det är alltså en transporthamn. Tack så mycket för hjälpen att reda ut detta. Vi lär få återkomma. Tack Göran Frisk för att du kom till Aktuellt. Tackar.